kommer upp på scenen och Matilda och Jan-Erik också kom fram här. Och så en applåd till barnen. Det är så att vi har tagit fram en föreställning på Unga Musikers Syd som heter Barnens dag. Och i den här föreställningen har vi verkligen försökt ta med barn både från Maria förskola och från Sorgen friskolan i Malmö. Och fått vara med i massa olika saker. Till exempel bestämt vilka artiklar som de här låtarna ska handla om. För föreställningen handlar alltså om barnkonventionen. Och ni har fått tycka till om scenkläder och vad ni tycker om föreställningen. Och ni har sist men inte minst alltså varit med och gjort låtar tillsammans med Jan-Erik. Och då undrar man ju liksom, hur går det till när man gör som barn, gör låtar tillsammans med en vuxen? Hur har det varit att göra låtar tillsammans? Roligt. Ja. Det har gått bra. Ja, ni hör. Det har gått jättebra och det har varit roligt. Kan du säga någon, kan inte berätta vad ni heter också? Nora. Vera. Ellis. Nora, Vera och Ellis. Ja, vad är det för låtar ni gjort? Kan du berätta någon av låtarna? Kulturtåget. Kulturtåget. Kultur en hel vecka. Och kallar dem vad man gör de olika dagarna, va? Mm. Aga. Aga. Ja, den tyckte ni var väldigt viktig. Just Aga-låten. Vet att ni jobbar mycket med den. Och du då? Om barnen fick bestämma för en dag. Ja, om barnen fick bestämma för en dag. Och jag har varit med om tidigare, jag har varit producent väldigt länge på Musik i Syd, att man liksom får tjata på artisterna att de ska komma ut och skriva musik på förskolan, att de ska göra processerna med barnen. Men till Jan-Erik så sa jag, du måste ut och skriva låtar med barnen minst 3 gånger på Sorgen friskolan och 3 gånger på förskolan, skrev jag i kontraktet. Vet ni vad han gjorde? Han sket blankt i vad jag sa och var ute hela 14 gånger. Och skrev musik ihop med barnen. Jajamensan. Jan-Erik, berätta, hur gör man? Nej, det är väldigt speciellt. Här, liksom. För det konstiga är då jag som då har skrivit låtar i hela mitt vuxna liv. Liksom, och ska möta er som aldrig gjort något sånt. Va? Så det är väldigt så mycket med lyhördhet och så. Men ungefär så var ju processen så att Matilda kom dit och att vi började med symboler och sånt, kom ihåg. En massa symboler som de fick koppla ihop till olika artiklar. Berätta mig till dem också. Mm. Det kommer du berätta om sen. Just det. Ja, och sen så fortsatt. Sen gjorde jag som jag brukar göra. Som man får hitta en titel på en låt som barnen får bestämma till för en dag. Det är en jättebra titel. Sen så börjar man skriva lite sångtexter. Och sen gäller det att vara väldigt lyhörd och så här, va? Och sen läser vi sångtexterna rytmiskt och så försöker man hitta och någonstans det dyker upp. Och jag kommer ihåg att den låten som ni kommer som du börjar med sen om barnen, här är vi på barnens dag. Så kommer ihåg att vi sjöng den rytmiskt så där, och sen så var det så alltså funkar det inte. Och så var det en kille som satt lite i hörn, Tristan, kommer ihåg, som helt plötsligt frågade, hur skulle du tycka? Och så kom, och så var det precis det liksom. Och har man inte liksom lyssnat på det där svaga som faktiskt kom från hörnet, så hade vi inte haft den refrängen, tror jag. Men så blev det, och sen jobbade vi vidare, och så blev det som det blev. Ungefär så. Ja. Tack så mycket, Jan-Erik. Som sagt, mer än ett år har vi faktiskt hållit på med hela den här processen innan man väl börjar repa på föreställningen. Och Matilda är dramapedagog, Lilla Vilda Teatern, och hon är den som jobbat mest med barnen kring detta. Du får berätta lite, hur har ni jobbat kring barnkommissionen? Hej. Jo, men som Jan-Erik sa, så om man ska skriva låtar om barnkommissionen så måste man ju ha koll på vad är barnkommissionen egentligen. Och faktiskt när jag frågade er det här när vi startade, så var det faktiskt ingen av er som hade hört talas om barnkommissionen. Så var det faktiskt. Så vi började närma oss hela den här konventionen genom drama. Och så hittade vi det här med symboler, att vi hittade en sak som liksom symboliserade varje artikel. Och när vi hade gjort detta med musik och drama och sakerna och pratat, så la vi ut alla sakerna på ett bord. Och så frågade jag er, vilken artikel är viktig för er? Och
valde Vera den här saken. Ett brev. Ska du berätta om det? Jag tycker det är viktigt att barn får ha hemligheter. Precis, det är artikel 16 om integritet. Då blev det så här, för det var ju du som skrev med raderna. Då blev det en låt som ni inte får höra. Om man inte håller tyst så är man inte särskilt schysst. Och det var Ellis rader där. Bara det. Men det blev också någonting mer, för vi jobbade vidare med detta och jobbade med drama, och faktiskt så skapade barnen en staty utifrån den här artikeln. Så att vi tänkte att den ska ni få kolla på. Så barnens tolkning av artikel 16 kommer här. Varsågoda och kolla. Där har vi den, och den ska ha en applåd, ja. Perfekt. När Nora skulle välja en sak så kollade du på alla grejerna. Och sen så valde du ett plåster. Artikel 24. För att barn ska ha rätt till vård när de är sjuka. Det var det viktigaste för dig att... Och det ska gälla alla barn i hela världen. Det blev en staty på den här artikeln också. Som ni ska få ta del av nu. Varsågoda. Där har vi den. Tack. Jättefint. Och Ellis, för dig var det viktigt med den här. En boxhandske. Att inget barn har rätt till bli slaget. Precis. Inget våld mot något barn i hela världen. Statyn som ni skapade utifrån den här artikeln som är nummer, så jag inte säger fel, det är 19. Den kommer här. Varsågoda. There we go. De barn som får aga blir inte starka, de blir svaga. Det är början på en sång som ni inte heller får höra idag. Nu fick ni höra ett litet smakprov på det. Ja, och nu börjar det snart bli dags för en liveakt. För alla sitter ju här och längtar efter musik. Vad är det här? Musik i syd, nu måste det vara musik. Och den här föreställningen Barnens dag spelas på många olika ställen i Skåne runt här nu. Jag hade premiär för 2 veckor sedan. Och om ni bara går in på vår konsertkalender Musik i syd, så ser ni alla, kan ni få se hela föreställningen. Regissören, han sitter där förresten, Ola Hörling. Så han kan ju också prata med sen på lunchen eller åt och fråga hur han tänkte, hur han gjorde.